Denna byggnad vid Skansplan i Uddevalla byggdes av Gustaf B. Thordén i mitten av 1940-talet, då han precis kommit till Sverige från Helsingfors. Thordén var född i Uddevalla, och gick det att driva rederiverksamhet i Helsingfors så gick det att göra det i Uddevalla. Och det var mycket säkrare att göra det här med tanke på Sovjetunionen. Snart kom rederiet igång, och 1946 köpte han även ett amerikanskt varv och monterade upp detta i Uddevalla. Kunde man bygga Liberty-fartyg i USA så kunde man bygga båtar i Uddevalla. Thordén betydde mycket för idrotten och sponsrade denna stort. Ett monument över honom står här i Gustaf B. Thordéns park. Det flyttades hit 2018 från Kampenhof, samtidigt som parken bytte namn från Skansplan till Gustaf B. Thordéns park. Han hade nog nästan kunnat se detta monument från sitt forna kontor. Thordén drunknade dock i Sotekanalen 1963, samma år som varvet med ekonomiska problem övertogs av svenska staten. Järnvägsparken, som den var från början, kom till samtidigt som järnvägsstationen 1903. På den tiden då järnvägsstationer, sjukhus, mentalsjukhus och andra anläggningar skulle ha stora rejäla parker. Parker som när städerna senare har vuxit allt mer har försvunnit när behovet av markyta för byggnader har ökat. I Uddevalla har staden byggts upp runt denna park, men parken har bevarats. Njut av parkens rosarium, blomstrande buskar och praktfulla fontän. Även om det nu, så här på tidig vår, mest är svart jord här. Ja, inte som den svarta jord där Birka troligen låg och Björkö, men i alla fall. Johan Newton Sanne grundade Sannes minne. Han var en betydande industriman och arbetade för utvecklingen av Uddevalla, både inom stadsfullmäktige, landsting, riksdag och Sparbankens styrelse. Kvar av Sanne blev en stiftelse som fortfarande finns och som hjälper behövande äldre kvinnor. Sanne hade ett stort socialt ansvar, och här låg mellan 1921 och 1971 ett pampigt pensionärshem för fattiga ensamma kvinnor. De kunde bo här hyresfritt i små lägenheter med kokvrå. År 1971 prioriterade Uddevalla dock bilism framför Sannes minne, och huset revs och gatan breddades. Här intill ligger Olsenska huset, byggt på 1870-talet, som det första som byggdes i den tidigare rektor Bartel Sejerus berömda Bartelshage. Huset byggdes av handlare Samuel Olsen. Gatan andas annars sent 1800-tal med jugendstilen på den intilliggande bebyggelsen. Kan gatstenen här komma från Malmön? Det skulle den kunna göra, då sådan högst där. Under efterkrigstiden kom den dock i allt högre grad att försvinna och ersättas av asfalt. Och här tar denna lilla oas av gata stensatt med gatsten slut, och asfalten tar åter över. Här där ett Lindénvärn blickar ned på oss från Kolgårdsberget. Dessa värn som skulle stoppa Nazityskland om detta hade anfallit Sverige under andra världskriget. Jag undrar dock hur effektiva värnen hade varit i ett skarpt läge. Låt oss på vår väg även mycket kort betrakta dessa vackra miljöer. Låt ögat få njuta en stund. Dessa byggnader kunde mycket väl ha blivit grävskopornas rov när rivningsvågen drog fram i efterkrigstidens Sverige. Nej, vänta nu förresten. Vi ska ta och stanna upp här på Jakob Trans gata. Husen här, de är uppförda vid sekelskiftet 1800-1900. Och de är uppförda som bostäder för arbetare och tjänstemän vid Uddevallas växande industrier. Tändsticksfabriken och Kampenhof till exempel. Men också sockerbruket. Och Jakob Tran
Han är känd för att han ägde sockerbruket i Uddevalla mellan mitten av 1830-talet och mitten av 1850-talet. Han är också känd för att han var en stor ivrare för järnväg till Uddevalla, då han tidigt insåg vikten av vad järnväg innebar för en stads industrialisering vid denna tid. Håll med om att trähusen här är ett mycket vackert inslag i Uddevalla stadsbild. Så ni kan ju ägna Jakob Tran en tanke när ni går på Jakob Transgatan. Från Värn till Bohusläns försvarsmuseum som minner om Bohusläns regemente I17. Här ligger museet i regementsparken. Ett museum som kom till efter regementets nedläggning 1992. Vi passerade även platsen där regementets stridshinderbana låg och ett av regementets många förråd som säkert har innehållit skidor och annan militärmateriel. Vi kommer nu in på ett tidigare övningsområde för regementet och skogen här har efter nedläggningen av regementet blivit ett omtyckt rekreationsområde. Och visst är det vackert här längs Bäveån. Här finns det en del saker att se på. Bland annat detta Lindénvärn som vi nu möter på nära håll. Detta värn är liksom det vi såg tidigare en del av den försvarslinje som byggdes 1940 till 1941 mellan Uddevalla och Vänersborg. En linje som skulle stoppa eller i alla fall försvåra en invasion från Nazityskland under det pågående världskriget. Vi ser även en skylt här från förr. Det är inte lätt att se spärrlinjemålningen, men frontmurarna mot Bävån verkar vara synliga här intill. Jag ska dock inte ge mig ut och belasta dessa och trotsa överstens order. Nej, överste! Livusar Andersson ska inte belasta zonen i spärrområdet. Visst ligger Bohusläns regementes kanslihus och kaserner vackert på Kvarnberget. Särskilt en solig vårdag som denna.